Nu ska jag visa hur man panerar kyckling. Till det behöver ni tunt skurna kycklingfiléer, vetemjöl, ströbröd, ägg, salt och svartpeppar. Knäck ett ägg på ett fat och vispa sönder med en gaffel. Salta och peppa kycklingen runt om. Vänd först kycklingen i vetemjöl. Vänd sedan kycklingen i ägget. Avsluta med att vända kycklingen i pankoströbrödet. Börja steka först i olja och tillsätt sedan smör för den goda smakens skull. Stek i cirka 4 minuter per sida på mellanvärme. Ha inte för hög värme för då kan det lätt bränna. Servera med en klyfta citron. Lycka till!